Hej och välkomna till Göteborgs Television. Idag så har vi fruktansvärt mycket intressanta saker som vi ska få se och vi ska få lära oss. Vi kommer bland annat att få lära oss hur vi ser på radio, lyssnar på tidningar och hör på tv. Vi kommer även att få se en massa intressanta kända reportage som inspelade runt om här i Göteborg. Vi kommer även intervjua en massa kända personer. Och se massa intressanta platser också. Ja just det, jag var nästan på att glömma också. Vi ska få se världens mest göteborgskaste komediserie. På 90-talet var det Rena Rama Rolf. Och nu är det Göteborgs Änglar komediserien. Jag ska köta mer om den här serien lite senare. Hela den här televisionen inspelad helt gratis, frivilligt, ideellt. Alltså kort kötat, vi åker inte på någon Danmarksresa till Mallorca. Vi har även fått en fruktansvärt massa brev har jag hört. Vi har nästan fått så mycket att vi behöver nästan vara Ullevi för att sortera. Nisse, breven! Var det allt? Ja, väl det. Som ni ser så har vi fått två brev i alla fall. Men folk kan antagligen inte adressen än eftersom detta är första programmet som Nisse här påstår. Men vi får ta läsa upp dem då. Vi kan ta detta först. Detta ser mer intressant ut. Ska vi se vad vi har här för intressant. Jaha. Det är ett väldigt bra. Verkar vara något som väldigt hemligt eller något väldigt pinsamt antagligen. Vi tar läsa upp det här. Ska vi se vad det står. Det här brevet är från Camilla Eriksson, 23 år från Uddevalla och skriver hur jag kan vara en sån grym programledare. Jo, det ska jag förklara så fort jag slutar avbryta mig själv hela tiden. Sen undrar hon också varför vi gör den här komediserien och varför vi gör det. Jag vill helst vara anonym. Ja, hon vill vara anonym som ni hörde. Till en början så kan jag berätta att jag är bara grym. Och för det andra så gör vi den här komediserien för att det är en minneserie för Lasse Brandeby. Andra brevet står det så här. Hej, jag undrar om det här brevet skulle få kunna komma med i serien. Ja, det har du ju gjort. Så det... Ja, det var alla brev vi hade här idag. Nu så ska vi be oss till Göteborgs modernaste, största, äldsta bro. Jag pratar om Älvsborgsbron där Dagge befinner sig. Över till Dagge i stormen på Älvsborgsbron. Nu står vi här, Sverige i verkligheten, Göteborg i Sverige. Här är vi på Göteborgs äldsta, modernaste bro. Världens högsta, största bro. Det finns nästan inga ord. Den här bron, ja, om vi tittar här. Den är flera tusen meter ner här. Ramlar man ner här, ja då är man pannkaka. Man blir nästan nervös här när bron ska ramla ner. Bron här, den är flera hundratusen meter lång också. Den väger några kilo, jag har inte vägt den. Men jag vet inte hur mycket den väger. Ja, nu ska vi tänka att vi ska vandra upp till toppen här. För att se, det stormar, det blåser. Vi ska se pelarna svaja. Vi ska se världsberömda Göteborgsvin över hela Göteborg. Hänger med upp här så ska vi få se. Som ni redan nu känner, eller ni kanske inte känner, men ni ser att det blåser fruktansvärt mycket. Det är nästan så att en bil bara skulle över staketet utan problem. Det blåser så fruktansvärt. Ja, nu har vi kommit nästan hela vägen upp till bron. Vi närmar oss toppen. Det är flera tusen meter upp i luften som sagt. Det blåser iskallt, flera minusgrader. Här ser vi en svart pelare. Den är flera hundra meter hög. Den håller upp halva den här tunga bron. Vi ska fortsätta upp och se världsberömda Göteborgsvin. Ja,
Nu står vi som sagt fortfarande på Älvsborgsbron, Göteborgs högsta, största, modernaste, äldsta bro. Här, exakt millimetern här, är mittpunkten på bron. Det här är högsta stället i hela Göteborg, förutom Angeredsbron. Här har vi den världsberömda vyn som finns i tv-ingar, i tidningar, i radio. Överallt finns de här bilderna på Göteborg. Världens vackraste stad. Vi kan se här borta, så ser vi Eriksbergskranen. Den är gjord på Göteborgsvarvets tid. Jag menar Göteborgsvarvet, ja just det, jag sa varvet, vad bra. Sen har vi läppstiftet, det syns knappt nu för att de har släckt ner det, de sparar på ström. Sen har vi Masthögskyrka som vi ser sticker upp där på berget. Där ligger Sveriges roligaste person begravd. Jag blir lite tårig. Sen har vi någonting som blinkar där borta. Det är nog någonting för att flygplanen ska försöka pricka tornet och inte missa tornet. Tror jag. Jag vet inte riktigt, men det är något så här för att de ska pricka tornet på något sätt. Det var allt jag hade att bjuda på här i Göteborg, verkligheten, Sverige, Göteborg. Tillbaka till Dagge i studion. Dagge, sändning! Ja, det var Sverige i verkligheten, i Göteborg i Sverige. Nu så ska vi få se Göteborgs änglar komediserien. Den handlar om Dagge bland annat, han jobbar som spårvagnsförare i Göteborg. Sen har vi Nisse som är en arbetslös till en början, men senare så får han jobb på Vägverket. Sen har vi Oskar, han är chef för Vägverket och sen kommer han naturligt sett att bli Nisses chef också, som vi kommer att få se. Sen har vi en massa andra karaktärer som jag inte orkar rabbla upp. Men nu blir det Göteborgs änglar, komediserien, del 1. Hela hissen är så ringer så tidigt på morgonen. Det var Dagge här. Vem är det som ringer så himla tidigt på morgonen? Tjena, det var Oskar här. Jag ska hämta pengarna. Alltså det är bara du din sumpäver. Alltså, jag tror det var skattmösen igen vet du. Men du får inte ringa mig så jävla tidigt på min lediga dag alltså. Vadå? Klockan är 5 på eftermiddagen. Men klockan stod på AM förstår du. Det var därför jag trodde den var 5 på morgonen. Ja men du. Ställ klockan rätt nästa gång. Vi syns. Den lille fisen. Tänker på pengar allt han gör. Jävla osis. Nej, jag ska fixa frukost snabbt. Oj. Mackomelett kanske blir perfekt. Vi ser. Aldrig varit fri här. Där är ju osis när man talar om troll. Varför kom du in här? Hur kan prinsen bo i min lägenhet? Är det inte din lägenhet? Jo, det är det just det. Ja. Ja. Jag ska mina pengar. Alltså det var inte jag, det var biljardbordet som lutade. Det är fel på det. Erkänn, du är dålig på biljard. Står det inseminerad så då säger jag att jag är dålig på biljard.
Ja. Och då ska jag stå och imitera att du är bra på biljard eller? Ja, jag ska. Är du säker på det? Nej. Men nästa gång, då lovar jag att satsa tredubbelt. Och då ska jag ta med mig en sån här hjul, stav, en sån luftbubbla, du vet. Vattenpass. Ja, precis. Det ska jag ta med mig. Och då satsar jag tredubbelt. Är du säker på att du förlorar allt? Ja, nej. Lägenheten kommer försvinna. Nej. Du kommer bo i en grotta. Nej. Under jorden någonstans. Kör. Ja, ta pengarna. Bra. Rostig. Här, nyckeln. 500 spänn. Hej då. Hej då. Oskar, vänta. Ja. Kan du handla smör på Livs och video här nere, längst ner? Ja, smör kan jag ta. Ja, det är bra. Jag ska det till sista matchen. Kan du betala min skuld så länge? Hej då. Ja. Jag fixar det. Bra, hej. Och du är kast på biljard. Köta. Vad är torsken? Ta ringen. Hallå. Ja, du Oskar. Jag kommer fram till telefonsvararen. Jag är tyvärr på jobbet och kan inte svara på ditt samtal. Och vänlig försöker jag senare. Vad är du din flane? Ring upp igen. Ja, du Oskar. Ja, vad är du din flane? Jag är på jobbet, vad tror du? Jag kan inte sitta och smöra som du gör. Jag har lite att köpa smör. En nybörjare ringde och han sa att jag skulle asfaltera Ullevi. Det finns ingen asfalt i Ullevi, vad tror du? Får du asfaltera Ullevi? Fan, Malmö FF spelar jag, de skulle slå skiten i IF. Kommer jag, vad fan, ja. Men ja, nu du har väldigt ansvar på dig. Nu är du skyldig mig. Men... Klicka den jävla flanen. Nej, får gärna smör själv. Får ju allting själv här nu för tiden. Du är din förbannade toalettborste. Jag försöker få in min cykel, ser du där? Ja, men cykla på cykeln. Nej, men det är ju punktering. Det finns ju bensinmackor. Men nej, det är ju dyrt. Ja, men. Alltså jag har en tid där vi håller, jag blir sen här nu. Och... Men jag håller en lunch och håller. Ja, men. Förlåt, får du äta vagnen då? Tror du ni är chef, eller? Jag jobbar faktiskt också på spårvägen. Och du är? Och han blir ju faktiskt bakom mig på jobbet. Du hade tur den här gången. Det är bara att åka nu, vi har tid detta. Ja. Hallå, varför stannar du inte? Nej, det är en bra fråga. Tryck inte på stoppknappen. Nej, för jag drog i linan. Är du blind eller? Eller har du plåt för du drog i linan eller? Du är ju lost. Köta! Frontinne.
där är min favorithörare. Ja, varsågod. Ja, tack för att jag fick ta med min cykel. Jag kommer göra det fler gånger. Ja, men det är bara för att chefens arbetskompis satt på vagnen. Nej, det är ingen fara. Förresten, var, ska jag inte gå till jobbet eller någonting? Nej, men jag är för bra för att arbeta och inte leta det än. Är det för bra? Ja. Men du känner en på väg Verket som skulle kunna anställa dig. Något? Ska bli chef över alla Sveriges vägar? Den risken är lika stor som att du ska bli landshövding i Malaysia. Be att han ringer mig. Hej då. Ja, det gör jag. Hej då, ja, det var Vägverket. Oskar här. Hej, din gamla bok. Det var Dagge. Vilken Dagge? Spårvagnsföraren Dagge, du vet. Hallå. Ja, jag har för mycket att tänka på just nu. Vad är det du vill? Något speciellt? Jag har en miss här som vill bli anställd. Kan jag tro att han är ny? Jaha. Ge dig mig numret till personen så tar jag väl ringa upp honom. Ja, gör det. Han så slipper jag med hans cykel och en lagn och sånt där snart. Ja, ha det bra. Hej då. Hej. Ja, nu ska vi se vad man ska göra idag. Oj, nu gör jag ingen fnisse då. 0763255985. Nisse är mitt i sömnen. Ja, just det. Ja, vem är du som är någon som vill med något? Ja, det var Oskar från Vägverket. Vägverket? Ja, det är ni som aldrig lagar vägar, ja. Det är vi som lagar vägarna, ja. Absolut. Du har helt fel faktiskt. Helt fel intryck. Ja. Men du är intresserad av att jobba, eller? Ja. Så att vill du verkligen komma på intervju, eller? Ja. Ja, Stampgatan 20. Klockan 12 imorgon. Ja, men det gör ingenting, för jag är arbetslös ändå. Jag letar ofta efter daggespårarna. Inte har någonting att göra. Ja, ja, men då ses vi då. Vi hörs. Tack, tack. Åh, fan vilket pucko. Han får ta med er in. Vad ser ni på Vägverket? Nej, men han kan vi ju inte anställa. Nej, herregud, han kan ju ingenting om vägar. Jag vänta lite, det är någon borstbindare som ropar på mig igen. För jag pratar i telefon. Vänta. Ja, okej, chefen. Men jag får lära vänta då så länge. Men jag är inte din chef än. Gå och sätt dig nu. Ja, men jag skickar blanketterna sen. Ja, hej då. Du kan komma in nu. Din, jag menar Nisse. Alltså, jag är lite nervös här nu då, va? Jag vill inte riktigt vara här. Kan vi inte gå till annat rum? Det är inget att vara nervös över. Din jag menar, skitsamma. Jo, men det är en lipolibumpa. Ska detta vara ganska enkelt så vi kan väl köra på det om du vill. Ja, ja, vad du tjötar. Svara på dessa frågorna då. Vad vet du om vägar? Och vad är en väg, Nisse? Jag vet vad en väg är. Tror jag är Görselhövet eller? Det är ju en sån väg som Dagge kör på ibland för att spårbland. Nu swishar förbi en jävla ansvar, ska du veta. Jag blir så förbannad på dem ibland som inte kan köra riktigt. Bra, Nisse! Men det här är ingen vem vill bli miljonär. Vad ville du ha ett jobb, eller? Ja, men det är klart jag vill ha ett jobb. Okej, nog om dig. Vad har du för utbildning då? Nej, men jag har bland annat erfarenhet av att äta möss, flugjakt och allting som har med däggdjur att göra. Jag är lite sån där, vad ska man säga, en all-i-allt-ätare, faktiskt. Fan, dummare än vad jag trodde. Ja, ja. Vet du vad det här är då? Är det äkta guld? Nej, det är en 10-krona. Av mässing, inte guld. Ville du jobba eller? Klart jag vill ha ett jobb, men om jag får så den här 10:an där som du sa att det kallades så vill jag gärna ha den i timlön. För annars så kan inte jag leva. För jag måste innan jaga Dagge spårvagnar också. Ja, men du kommer få lite mer än så, Nisse. Även om du är en perfekt anställd. Vet du var Sten Sturegatan ligger då? Nej. Det ligger i hotellet som ägs av Liseberg på Hyden. Ditt första uppdrag är där och jag vill att du ska anteckna alla felen och vad som ska åtgärdas.
Nej, men när får jag min ångvält och spade då? Jag vill också snart börja jobba. Den kommer du inte få förrän mitt första uppdrag är slutfört. Så du menar på fullast allvar att detta är ett test för att se hur jag jobbar? Då tror du fan med rätt att jag gillar dig. Jag vet inte. Det är bra, då går jag ner till expeditionen och hämtar min tjänstebil, för jag måste alla få den. Du kan ju inte säga nej till det. Ja, ha det bra, hej! Alltså, som han är, lär han aldrig få en tjänstebil av oss. Det är min grejmaskin och grejer. Vad är det jävla kullerstenar på min tom? Sådana här stora ska vi bara på min grej här. Och de här? Vad är detta för skit? Så små så det är fram mitt emellan här. Nej. Jag beställer 3 miljarder 378 stycken sandkorn och jag fick en sandhög. Vad är detta? Jävla skitföretag. Ja, då var vi klara för idag. Det var Göteborgs änglar, komediserien del 1. Nästan ni skickar in brev, var snälla inte vik dem 50-11 gånger, för jag har inte tid att vika upp massa brev här i sändningstid. I alla fall, ni får inte missa nästa avsnitt, då blir det ännu mer intressanta saker och ännu mer roligare. Så ni får inte missa oss nästa gång. Ha det gött!